Hej och välkommen. Jag ska gå igenom alla uppgifterna i den här nationalprov i matte 3C för hösttermin 2012 som är tillgänglig på nätet då. Då har vi del B där, utan miniräknare, så rör. Och då börjar vi med fråga 1 nu då. På tallinjen är två tal, x sub 1 och x sub 2 markerade, som ni ser här. X sub 1 är 4 och x sub 2 är 1. Vi skulle titta på absolut värde på den. Så har vi x sub 1 först, då har vi negativ 4 minus 1 där. Då har vi negativ 5. Men absolut värde på den är 5. Vi kan räkna också distansen eller avståndet mellan x sub 1 till x sub 2. Det är också 5. Så kan ni skriva här.